Fan är väl brandgul arg sak som... Det där lägger vi på nätet. Men bo. Oj, du gör det riktigt bra på bild, Thomas. Smit inte iväg nu. Filmen är inte så lång. Då drar den jäken. Är det ingen som är här? Jag skulle prova. Där du ramlar. Nej, vad roligt! Men vad skoj! Douglas! Hej! Hej, gubben! Nu kommer den här jävla tanten. Brandgula faran. Akta kameran. Vad fan. Eller gå egan till kameran som står där och ser märkvärdig ut. Är det någon ljud på den här då? Ja, jag kommer med på en gång. Och dra åt havet. Då ska vi se Lilleman här i helfigur. Vi börjar uppifrån och går neråt, sakta men säkert. Där hade vi rumpan och där har vi skorna. Jag är lite för snabb. Jag är lite för snabb, men det här hade jag gjort. Det här är ju nytt för mig, vet du. Helt nytt. Aldrig hållit en filmkamera. Där har vi fru Axelsson som håller på och flörtar med Lukas. Hur är det med Lulle? Ja, men tyst nu, håller på. Jag gör film, jag refererar. Och där kommer Laika, vill vara med. Ja, vad fan heter det då? Lägger på ljud på en film eller det gör man efteråt. Och där två har vi två festefolk. Fan, vilken mysig kamera. Ja, den är lagom stor. Ja, den var häftig alltså. Fy fan, hej då. Nu går jag hem.